Växjö, och så är det Myrenberg som startar i LHC. Det där är en bra passning upp, och det är möjlighet för Växjö att göra 1-0. Målet kommer också tidigt. Tobias Rieder öppnar målskyttet den här säsongen för Växjö. Han gick fort där i omställningen. En djupledspuck som Rieder är först på här. Sticker i mitten där. Det är väl Hultström som inte riktigt kan hänga med Rieder. Köping skapar lite oreda i Växjö-zon. Där klarar Åhman. Ett skott som går på honom, och på returen försöker man balla in den, och det lyckas. Brock Little. 1-1. Det är ingen skräll att det är Brock Little som öppnar målskyttet för Linköping på hemmaplan den här säsongen. Han brukar göra mål, amerikanen. Rutinerade Little. Och det här är smart gjort. Det är ett riktigt måltjuvsmål. Han uppfattar situationen snabbt och slår den i rygg. Ens formation som är inne. Här kommer just Kristoffer Ehn. Bra yta att bryta fram. Och pucken är fri, och den är noll. Och det är Bystedt. Som hade som fin säsong i fjol, förra säsongen. Som får göra sitt första mål i matchen här. Ja, trea i juniorernas poängliga förra säsongen, Bystedt. Det blir 7 mål. Totalt 20 poäng för forwarden som belönades med priset årets rookie. Emil Sylvegård har Russell bakom sig, och så brakar han in i sargen. Nu gick det där. Nu gick det där med Sylvegård, som är irriterad på Aronsson. Här är istället. Bra spelat. Gustafsson! Och Myrenberg, vet han inte vart den är någonstans, men han har den någonstans under sig. Och så är det lite frustrerat och irriterat efter. Och det hänger väl ihop med den här tacklingen som Sylvegård fick. För första gången i matchen egentligen. Lite känslor på det här sättet. Tidigt på säsongen. Ja, bra täckt av Lowe. Det gäller för Växjö att hitta positioner här nu. Aronsson skjuter en mål. Ja, det är styrning in. 3-1 för Linköping. För första gången i LHC-dressen, Taylor Layer. Målskytt 3-1. För Linköping alltså. Nyförvärvet från Straubing Tigers i tyska ligan. Gjorde alltså 55 poäng på 55 matcher. Och var sexa i tyska poängligan. Hultström via Russell ut till Ljung. Little framför. Ljung spelar till Russell. Skjuter i mål! Nytt mål från Linköping. 4-1. Patrick Russell. Effektivt spel här. Ljung letar och letar. Och så i rätt läge, precis rätt läge, skickar han in den där mellan två Växjö-försvarare. Och Russell nyper direkt. Spelar på backplats. Oh, den där klingar i stolpen, och så ligger den fri. Och Litte vill blockera. Nu får han jobba. Vart är pucken egentligen? Ja, den ligger... Vart är den? Ingen ser pucken. Nu kommer den fram. Ut trafiken. Ja, det är bra jobbat utav Linköping. Växjö gjorde allt man kunde för att trycka in den där bakom det här laget. Där får man in en reducering. McLaughlin, en av de här nya, in i Växjö. Truppen till säsongen får göra mål fram till 4-2 med halva tredje perioden kvar. Dyker upp här framför Myrenberg och sätter dit en styrning. Där ja, svårt för Myrenberg. Det är Aronsson som förlorar duellen först där mot amerikanen. Fram mot vårkanten nästa år. Men den här bataljen vinner i alla fall Linköping på försäsongen. En 4-2-seger.
Och det var en skön seger för Linköping. Det var ett tag sedan man vann faktiskt, eftersom man avslutade med 7 raka förluster i grundserien i fjol. Men nu segrar man Växjö. Växjö förlorar alltså säsongens första match då. När man får stryk i Saab Arena med 4-2. Myrenberg, stabil match längst bak i Linköpings mål. Och ny match alltså på tisdag då, närmast för Linköping mot Malmö. Leijer var en av målskyttarna också idag för Linköping. Han är på sitt fjärde år i Europa. Leijer som alltså har just in poäng i tyska ligan de senaste 2 åren.